Hey, Gabby, you want to end the intro? Jag har tänkt att vi säger om det får videon att visa vilket spel som kommer upp till 5 likarna som i alla fall gillar min kanal och så. Förlåt för allt bakom 20 allting. Men det spel som ska komma upp är The Amazing Spider-Man. Ni kan inte gilla det. Jag ska försöka göra det så på alla svårighetsgrader och klara spelet så bra som möjligt. Så ni säger det, ni kommer få se The Amazing Spider-Man om ni gör det. Så, den blir kort, jag vet inte vad jag ska prata om. Och jag har Bates from Move, I. Bara skriv i kommentarerna vad ni vill att jag ska spela. För jag kanske har på det och pengar så. Men det var allt för den här videon. Och vi ses, grabbar.